Jocke är ju som sagt lajvare, det har vi ju sagt här. Det här faktumet ledde till en diskussion här på redaktionen som resulterade i ett telefonsamtal. Xerox kansli, det är Samuel. Ja, hej. Hejsa. Om man blir kär i någon på ett live, ja, gälls det på riktigt då? Eller är det också en del av spelet? Okej, det här var en väldigt annorlunda fråga som jag har fått här alltså då. Ja. Jag vet inte riktigt hur jag ska svara på det här faktiskt. Men så här, ifall man ligger med varandra, är det på riktigt då? Eller? Alltså, jag kan ju direkt säga så här, vi ser också en förbund avgör ju inga, allt från spelregler till detaljfrågor inom alla spelhobbyn, det avgör ju inte vi. Jag tänker så här, om man får en könssjukdom, ja, gäller då fortfarande den här lagen om att man måste säga alla man haft sexuellt umgänge med, eller ja, alltså det måste var det liksom det, bara på lek då? Det måste du ju göra eftersom lagen går ju över ändå alla stadgar och regler som föreningen kan tänkas ha. Och alla spelregler. Fast vänta, är det till Sverok jag har kommit? Du har kommit till Sverok, ja, förbundet. Alltså, live. Alltså, vi stöttar en massa liveföreningar och sånt där, ja. Ja, för att jag tror att jag kanske skulle till Sverak. Här. Ja, Sverak så kommer du till Sveriges förbund för raskatter. Ja. Det tror jag också är lite fel också. Ja, just det. Välkommen till Swedbank TV Växeln. Om man stukar foten på ett live, har man ont sen när livet är slut? Nu har du kommit till Swedbank. Så? Du skulle inte till Swedbank, eller? Nja. Välkommen till Swedbanks huvudkontoret. Hej. Vet ni någonting om live? Live? Live-spel. Nej, tyvärr. Nej, ingenting. Nej. Ja. Okej, okay. Tack ändå. Ja, tack, hej.